Vi är på väg. Bashar ut, parfait. Alltså, 50 skott! Sista är nere. En utanför family och en CT-span. Sista CT-span nere där. Han är långt ner. Mitten, vänster sida nu. Precis i mitten med telefonerna. Ja, han tänder sig. Sorry, my bad. Nu ska vi se vad vi fick för sms. Så ja, det stämmer. Jag fick ett sms. Jag är lite poppis ibland och ibland. Det är mest av arbetskamrater hand. Hand? Jag håller brunkorven. Tre brunkorv. Alltså shit. En locker, sen locker. Locker sånt här, nu har ni båda. Sista locker. Åh, oh, en Asimo. Grav. Du ser ut som på din bild. Good half, yeah. Han är där. Yes. Okay. Ah! Två stycken sitter ut! De kanske aggrar tennis. En lång, ska jag bosta? Ser du någonting kanske? Fram då. Ja. Fan, jag ligger längst bort. Jävla bråk! Jag flashar ner mig. Han backar. Nej, det var en till! Du ska stå i deras ansikte. Han är trapprum nu, trapprum. Salud! En drake i den andra pepparkaksdeg. En drake! Jävla snygg drake. Tre stycken gulgeten. Gå dö nu, Basse. Gå dö nu. Killikonsol. Ge dem en chans. Killikonsol. Tre gulgesen. Well played, guys. Very good game. Thank you all. Let's go. Easy skins.